försöker vinna tillbaka, så vänder det här Fredrik Forsberg. Går riktigt fort här. Forsberg i friläge och Enroth räddar. Försöker komma ifrån Pajanen. Och så kommer snabbt, går 1-0! Linus Öberg ger Örebro 1-0! Det är 2-1 för Örebro. Christian Näckeve skickar iväg och den letar sig in förbi Jovenen. Ja, men där är bra. Abons. Rendulic i mål! Borna Rendulic trycker in 3-1. Rendulic får den här möjligheten och passar till Kovac som gör mål. Eller är det Emil Larsson som är med? Ja, visst är det det. Det är Larsson som håller sig framme. Och Abon till mål! Rendulic. Rask. Salo. Rendulic. Abon framför mål. Och det är mål. Pucken letar sig in. Kolla här då, jobbar han till sig. Pucken spelar fint också. Vilken räddning Enroth. En lang för en fin möjlighet. Ashton jobbar fram den. Salo som kommer långt. Testar själv. Juvonen och sen kommer 1-0. Och vem är målskytten då? Jo, han gör sitt sjätte mål i den här arenan. Och här kommer Flo, apropå det. Robin Kovar försöker driva förbi det stängda Müller. Och så finns spelat och nu kommer 2-1. Där går det undan och det är ju den här formationen som återigen kliver fram. Örebro 11 sekunder från 2-0 matcher. Det vinner där Gunnarsson med skottet på täckande spelare. Nästa då Rivi Kulleri kan inte avlossa mycket trafik. Återigen täck. Och vilket jobb! Och det är väl Robert Leino och det är Rask som gör ett jättejobb och täcker det här. Och Örebro vinner. Och det räcker med 2 mål. Och de har 2-0 i matcher. Vänder för Linus Öberg. Överspelar smart över på andra sidan. Och det är ett jätteläge för mål! Emil Larsson gör matchens första mål efter 17:59. Eklind, Oliver Eklind. Och då leder Örebro med 2 mål mot 0. Gratis. Och kommer en ny spelvändning för Emil Larsson som gör 3-0 Örebro. Vad straffad de blir. Vad straffad de blir. Så här kommer det 3-2 för hemmalaget. Mastermäck får inte med sig det, men det kommer ett mål när pucken studsar fram och ligger fri på bladet för Jonathan Andersson. 4-0 Örebro. Det är Mattias Göransson. Jag, coach i Leksand, skulle nog ta en timeout och fråga hans. Oj, vilket läge här för Leino! Och då är det 5-0, Niklas. Ja, 5-0 Örebro efter 12:45, Robert Leino. Parklund drar iväg det där skottet! Och då har han fått göra sitt första SHL-mål i karriären, Filip Parklund. Och det betyder 6-1 för Örebro. Abols, där är tom kasse för Borna Rendulic. Då var det 7-1. Kasse fram, så öppnande passning och kolla långt ut i banan. Det kommer Åhman, Nils Åhman i bra läge. Åhman för läget och det kommer 1-0 Leksand! När matchens första har blåvit färg och Gästra leder med 1-0. Med 6:20, mycket intressanta minuter kvar. Abols hittar över Backström och nu är det kvitterat! Gustav
Backström gjorde mål i den första omgången. Sen har gått utan nätet. Bra läge här för Mertej. Då kolla Arnsen! Jonas Arnsen! Och här är Pugge i det vanligt läge för Örebro! Och det är ett jätteläge för just Abbott. Match istället. Christian Ekki vi avlossar. Får fram Pugge också. Och titta vad nära det konstavgörande av Rodrigo Abbott. Strass. Följer med Larsson. Tre mål hittills i den här kvartsfinalserien. Larsson kommer långt och skjuter Örebro till semifinal. Ja, det tog bara 1.15 av förlängningen.